Nå på väl, vem grundade Alvastra kloster? Det var inte jag! Okej, Teresa! Korallrev har vi inga, men vi har ett av vår grund. Icke segla någon gång och fördriva en kärleksstund. Men underbart är kort, alldeles för kort. Medan Lutter badar slutter, det är dock ett visdomsord. Så säg mig, vad